Har de kriminella gängen infiltrerat Socialdemokraterna? Eller är det Socialdemokraterna som infiltrerat de kriminella gängen? Changfrik, du ska försöka chansplaina lite här nu den senaste skandalen här hos Socialdemokraterna. Om vi kanske börjar med att förklara just den. Ja, det har väl funnits ett antal gånger. Det har rapporterats i media om sossarnas lotterier där man säljer på framförallt äldre och människor som kanske är dementa och så här. Och Kortfattat så har det ju nu kommit fram i media att personer med koppling till gängkriminalitet har suttit och sålt de här lotterna. En person bland annat som skulle avtjäna ett straff und, undvek då svenska myndigheter, drar ner till Solkusten i Spanien och jobbade för det här säljbolaget då som ringer folk och, och Säljer prenumerationer på lotter. Och... Ja, lura, folk egentligen ska man säga. Och, och det här är intressant på flera sätt för att det, det är ganska betydande summor som går in till Socialdemokraterna och SSU genom det här lotteriet. Det har varit diskussion tidigare om att man vill förbjuda det här sortens partilotter. Eh, det har sossarna försvarat väldigt stenhårt och gått till attack. med att det är hot mot demokratin. Samtidigt då ser vi då att det, det finns en direkt koppling till gängkriminella. I det här. Du de har alltså de har gängkriminella personer eller folk med koppling till gängkriminalitet. Jag har gett fall en person som undvek ett, ett straff som skulle verkställas. Sitter nere på solkusten, bedrar äldre människor för att finansiera Socialdemokraterna och SSU. Du kan helt oironiskt säga att en del av Socialdemokraternas finansiering är beroende av gängkriminella. Ja, det, det låter galet när du säger det. Men du kan liksom rent logiskt visa att ja, så här för, förhåller det sig i det här fallet? För Magdalena Andersson just nu, hon undviker ju media och det är ju partisekreteraren Baudin som har fått fronta det här. Dagens Nyheter var det som först kunde avslöja om att det var ja, kriminella på det här callcentret. Mm, jag tror uppgifter kom i express. jag är lite osäker, men de har intervjuat människor som jobbade på callcentret som hoppade av och slutade för att deras eget samvete så stopp. Mm. Och det är klart, pratar du med någon gammal pensionär som bor på ålderdomshem och allting och du vet att det är en ren scam du håller på med. För att Man ska komma ihåg att det är över 8000 personer, oftast svenska pensionärer, som har dragits in till Kronofogden av ja. de här lotterierna. Men hur kommer det sig det här att Socialdemokraterna har ju väldigt aggressivt försvarat det här och sagt att det är ett hot mot demokratin när regeringen nu planerar att Ja, man kanske överväger att förbjuda de här lotterierna. Eller så är det så att man vill bara att de ska få ha samma marknadsmässiga regler som alla andra lotteribolag i Sverige har. Socialdemokraterna har ju gett en egen lagstiftning som är väldigt lukrativ för sin verksamhet. Hur kommer det sig? Är det så enkelt att det handlar om pengar? För ja, socialdemokraterna? ja, det är det pengar. Det pengar luktar inte. Och det är klart det här är ju en viktig intäktskälla både för SSU och för Socialdemokraterna. Jag menar, med de här pengarna kan du ha heltidsanställda i SSU och du kan finansiera en hel del. Det är flera miljoner kronor vi pratar om varje år. Det är klart att du kan, med, med mer pengar så får du mer möjlighet att satsa på kampanjer eller avlöna folk i organisationer som jobbar heltid eller vad du nu vill göra för någonting. Pengar ger ju ett slags makt och inflytande i sig. Så är det. Så det är lite samma resonemang som både Foxtrotnätverket och Socialdemokraterna på Sveavägen 68 har. Det är bara lite annorlunda metoder. Ja, ja alltså incitamenten bland de flesta som går, till, varför går du till jobbet på morgonen. Ja, det är för att tjäna pengar. Varför startar folk företag, tar risk, spelar på lotto eller vad det nu gör. Det är ju för att du hoppas att du ska vinna. Så finns det bra och dåliga sätt att tjäna pengar. Det här Kombilotteriet är ju helt uppenbart ett förkastligt sätt att göra det på. Du lurar inte män äldre. Alltså det det borde alla partier vara överens om att det är big no no. Tydligen så är det ju inte så inom Socialdemokraterna. För av någon outgrundlig jävla anledning så väljer man att försvara det här. Man ville liksom inte bara, nej vi lägger ner den här verksamheten. Och Det finns en väldigt uppseendeväckande sak och det var ju att man hade ett möte i verkställande utskottet i Socialdemokraterna och har förklarat att man har inte förtroende för styrelsen i Kombilotteriet. Aha. Men man, man, man pratar om Kombilotteriet som att det här är någonting helt annat. Det är det inte. Det är Socialdemokraterna. Det är, inte en, liksom, det är en del av sossarna. Ingenting annat. Och En av de personerna som sitter i sossarnas VU sitter även i styrelsen för Kombilotteriet. Så när han förklarar på denna stolen att vi har inte förtroende för den styrelsen. Då säger han samtidigt att han inte har förtroende för sig själv. Alltså det är sån charader, hela det här. Så du har direkt koppling till Socialdemokraternas verkställande utskott och gängkriminella här som sitter och lurar pensionärer och ringer och säljer deras lotter. Det finns även, jag tror, en, en annan person som sitter i styrelsen för Kombilotteriet är väl, jag tror det var andra vice eller vice gruppledare för Socialdemokraterna i riksdagen. Så du har två socialdemokrater direkt under partiledaren kan du säga. Är du i VU då är du direkt under partiledaren. Och Likadant om du är vice gruppledare. Du, du svarar mot partiledaren i princip. Det är ingen annan. Ja. Som sitter i styrelsen för och De måste ju såklart ha koll på, de vet ju såklart om att vad det är för killar de har som sitter och ringer och säljer de här grejerna. Pengarna ska bara in, det är det som är det viktiga. Ja, det, det är skrupellöst. man skiter, Alltså det, det är precis... Det, det, det är som att det här med samvete eller solidaritet, för vara schysst mot folk. Det, det är, det är bara den tunnaste finissan du kan tänka dig. Man skiter i det. det är maktgalna människor skulle jag vilja säga. Har pengar till varje pris. Det är nästan lite maffiasätt att hantera det. För det här är ju inte första gången Socialdemokraterna har drabbats av att ja, kriminella nätverk äter sig in i den här arbetarrörelsen. Vi har ju den här... Jag tror inte de äter sig jag tror de bjuds in med öppna armar. Lite som islamister och annat också? Att... Ja, det här är grupper man, man aktivt har approachat på olika sätt. Och det här... Jag twittrade en sak. Är lite skoj, lite allvar. Den skrev “stoppa den organiserade socialdemokratin”. Vi har en, en, en variant på det här. Men v, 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 vad är poängen med det? Jag har ju tidigare gjort en kampanj där jag skojar på Twitter. så här, “Börja skjut”. Mm. Liksom markera mot gucci markera mot den här kulturen. För ett problem vi har i samhället är att man har gullat med det, man har höjt upp det. Man, man har liksom, det har blivit en del lite av kulturetablissemang eller, eller liksom om man säger. Där Socialdemokraterna väldigt mycket ingår. Sossarnas idé har ju alltid varit att de ska styra kulturen genom olika bidrag och stöd och grejer. Det är därför vi har pressstöd, Det är därför du har stöd till alla kulturföreningar, konstnärer och allt sånt. Det är ett sätt för staten och sosseriet kan man säga, för sossarna är länge varit staten. om man säger, Att ha kontroll över kulturen och så vidare. Det är ett sätt att upprätthålla makt. Men vad som har hänt det är att den subkultur subkulturen som är väldigt grovt kriminell, som, där barnen dör, där vi har 12-åriga Adriana som sköts ihjäl, liksom alla de som ja. drabbas av detta. Och en av dem som då var delaktiga i det här mordet också jobbade sålt, på Har också sålt lotter med och, åt sossarna, ja. ja. Det var också en sak vi kunde läsa i Svenska Dagbladet. Ja, det går igen. Det går igen. Så är det. Så, och att det här överhuvudtaget är möjligt det är ju att det finns en slags acceptans och nästan att man, man, man lockas och tycker det är spännande med den här grejen. Och det finns lite exempel på det. Mm. Vi, har en aktiv, eh, ja, vi, vi har ju rubriker i Svenska Dagbladet. Flera gängkriminella. Mm. Eh, och då det står ju uttryckligen. En av 12-åriga Adrianas mördare. Flera personer kring callcentret som sålde sossarnas kritiserade lotter kan kopplas till organiserad brottslighet. Så att du, du har liksom... Här är det liksom inte avstånd. De sitter bokstavligen, de här killarna. De sitter i samma båt? när de sitter på samma kolcenter. Ringer runt folk och ska lura pensionärer för in pengar till sossarna. För att om man bara ser här den mediala reaktionen nu att det, det är ju ett par riktigt stora tidningsredaktioner ju, som har följt upp på det här ja, nu och börjat rapportera. Men om man jämför ändå med under 2024 det här trollfabriken där Jimmy Åkesson jagades över land och rike ja, runt. Det, man kan Tror du säga, vi kommer att se en lika stark reaktion det, från etablerad det, media? Inte från media, men i sociala medier. Alltså, man kan säga så här, när, när man kör det här trolldrevet Journalister var väldigt mycket, hade en spelad upprördhet och, och förfäran och sådär. Men folk som försökte skrapa på ytan och förstå vad det handlar om gäspade mest överlag. Den som bara läser rubriker och inte vet bakgrunden kanske tycker det låter hemskt men i övrigt Nej, det, det är mycket nothing burger. Här är det lite tvärtom. Det här, det här går, alltså folk kokar i sociala medier. I gårdagen, det, det, det var liksom det enda det pratades om på Twitter och även ett inlägg på Facebook. Överallt liksom att, vad är det som händer? Men det är inte samma upprördhet i media. Så är det. Men... <laughs> man, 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 man tror ju inte att en sån här rubrik ska, ska finnas. Det, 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 det når någon ny nivå av absurditet. Men en av de som höll på att sälja sossarnas lotter var efterlyst och det var koppling till en kriminalitet för det här, Den här rubriken får man ju tänka på någonting från en gammal sovjetstat. Ja. Att den här typen av gamla maktpartiet är fortfarande kvar. Det är täta band till maffian. Jimmy ja, de, de var lite... Jimmy ja. faktiskt. Ja. Att den känslan man får av det här? Att inte ens Kafka skulle nog kunna ha fått ihop det här galen jag, jag, jag tror att vissa delar av socialdemokratin som fortfarande har någon bild av att de är de goda och fina. De chockas nog internt. Man, man, man har liksom, som vanligt inte kunnat se det komma, vilket de borde ha gjort för de har ju själva bjudit in till det på många sätt. ABF har ju försökt närma sig ett samarbete med kriminella gäng. Har, eh... ja, vilket ledde till att man tog ju över styret ja. eh, med hjälp av samma kriminella ja. i Botkyrka ja. kommun. Då var det ju Ebba Östlin, hon lämnade ju partiet sen och startade ja. ett nytt socialdemokratiskt parti. Du kan även titta SSU i Malmö där du haft väldigt problem med antisemitism. Men vilka är de här människorna som engageras i SSU Malmö? Det är ju personer som är mindre än avstånd från gängkriminalitet, flera av dem. Ja, det... Hur kan jag säga detta? Eller hur kan jag vara så säker på det? Jo, men du, du, det, det är en kultur. Du, du ser på människor, hur de pratar, hur de för sig, hur de argumenterar, vilka positioner och ståndpunkter du tar. Kläderna du bär. Det, det är en väldigt tydlig liksom, subkultur som är, blir allt lättare att, att skilja från. Men människor i övriga samhället. Och du ser att det, det flottas med det där inom, inte bara socialdemokratin, kanske i viss mån eh, vänsterpartiet och, och andra rörelser på den kanten. Och du har ju, om vi går vidare, vi, vi kan ta en person som varit väldigt omhuldad av så kallad etablissemanget, och Greta Thunberg. Och det är den här lite större kulturella, vad ska vi säga? kulturvänster. Ja, ja, eller kulturetablissemang eller nåt. Klägget. Äh, Klägget kan du säga. Greta har varit väldigt omhuldad i media och, och, och olika av de här profilerna. Man kan säga att det, om vi zoomar ut lite, det, det ingår lite i samma sfär så där du har Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet. Och hon låter sig fotograferas och göra någon kampanj med en gangsterrappare. Kass ja, är det här. Ja. Och han är ju, har ju dömts för brott tidigare. Det mm. har väl de allihopa. Och förekommit utredningar och liknande. Precis. Hur kan det komma sig att en profil som ska vara för miljökampen och det finaste, du vet oj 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 Greta, det har varit så upphåsat. Tycker det att det är en normal idé att ta en bild med gäng, alltså mer eller mindre kopplat till gängkriminalitet. Och det är någonting bra och roligt och det här kör vi, det har inte mött någon kritik i media eller blivit någon... Ja, eh, De där hyllades ju eh, Ja, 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 av, av någon anledning. Så att det, det, har, det har hela tiden funnits inom den här etablissemanget, eller vad jag ska kalla det för någonting. Klägget om vi vill. Det har funnits en fascination för gängkriminella. Men är det någon form av så här ädla vilden eller något sånt där att man ska lyfta upp dem? Vad handlar det om? Jag vet inte ärligt talat. Jag, jag tror att man, man har svårt att se att det här är människor som har något ansvar. De är bara offer själva och ej och, och Det är lite spännande, lite sådär. Jag vet inte. Någonting sånt. Det vita medelålders fel att de... Ja, men man har nog teoretiserat bort allt det här. Så att de hamnar ju på samma sida som... Alltså... Indirekt så får ju Greta Thunberg och alla andra ett ansvar när 12-åriga Adriana skjuts ihjäl. Eller någon annan ungdom skjuts ihjäl eller blir, blir svårt skadad i, i skottlossningar, sprängningar och allting. För de, ju, de blir ju en del i att upprätthålla kulturen, legitimera den. Men du kommer inte se en enda tidningsredaktion som inte då och kanske alternativmedia, man ska säga, faktiskt springer och jaga de här människorna och fråga, varför, hur kommer det sig att ni legitimerar det här? Det kommer inte ske, det kommer inte ske. Du eh, har ett annat exempel som vi har nämnt tidigare. Jassim blev årets artist i Petri Gull, han är ju själv liksom, ja, han... <laughs> insyltad i en kriminalitet. Ja, han var ju häktad när han fick eh, den här Ja, årets artist till och med. Visst. Och, och P3 nu alltså, du, du pratar vi om Sveriges Radio statsmedia som själva ger pris till detta och allting och lyft upp som ett bra exempel. Så att man kan, man kan säga att Sveriges Radio lyfter upp barnamördare som goda förebilder, det kan man säga. Och då förstår det inte själva, det, det, det är något till i huvudet. Och det är klart, den här kulturen det är ganska stark. Det, det, det är inte konstigt att i, i, i ett sådant tidevarv att ett, så man kan säga att sossar och public service, även om ingen vill erkänna det öppet, så står de varandra ganska relativt nära får man ändå säga. Det, det, det är ju inte så att höger brinner för public service så mycket utan det ligger ju mer runt sossarna. Den, den sista studien som gjordes, det var ju ganska många år sedan, det var ju där att då visade sig att 80 av journalisterna inom public service röstade ju rödgrönrosa. Det var 2011, Kent ja, ja. Asp eh, ja, ja, som, som ja. gjorde det. Sen slutar man med de mätningarna. Jo, helt enkelt. Det, det avståndet det är inte så stort som man vill göra gällande. Men man har en fasad om att det finns ett avstånd men ta Jan Helin som var, var programchef för på SVT, det kom ju närmast Aftonbladet, var chefredaktör och så där. Det, det finns en anledning att man rekryterar lite från ett visst håll om vi säger så. Hanna Scharne ja, var ju som är vd för public service. Hon har ju uttryckt i, i, i mailkonversationer till exempel om Lars Vilks, det är väldigt tydligt vilket politiskt läge hon tillhör och vad hon har för uppfattning. Och, och det finns ju mängder med vittnesmål inifrån SVT om vart den politiska sympatin ligger. Um. Och, och det, det kan ju förklara lite varför vi, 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 vi ser sådana här saker. Och lite motvilligt får de själva liksom skriva en artikel om det att han var häktad samtidigt som han utsåg. Men det, det är lite så det blir där. Med den här kontexten så är det inte konstigt att avståndet mellan socialdemokratin och gängkriminaliteten, att den minskar. Alltså, det börjar mer och mer kanterna väva samman. För att göra en kontrast. På bilden så ser vi motdemonstranter. Det är väldigt mycket människor som går man ur huset och demonstrerar mot SD. Då. Det är framförallt från vänsterkanten. Ja, det här är då i Farsta centrum yeah. 2014. Yeah. Och poängen jag vill göra här, om man kollar på de här scenerna. Det är, när såg vi samma engagemang mot gängvåld? När såg vi vänstern eller sossar låt gå man i huset och protestera mot gängkriminella? Som alltså de facto mördar barn. Som oskyldiga människor stryks med. För, det, hela bostadsområdet, stadsdelar <trygga> är otrygga. Det blir ju på sin höjd en Facebookpost kanske eller en Twitter som säger fruktansvärt. Något pliktskyldigt ja. Och det är ju oftast inte partiledarna som skriver det utan det är ju någon kommunikatör. Som har det ja, någonting. För att, och det är mycket för att man vill, man vill avvärja sig lite kritik från hög, högerhåll. Men det, det finns noll förståelse. Jag tror det finns noll förståelse inom Socialdemokraterna. Dels att man är en del av det här. Man har blivit en del av det. Jag tror Kultursverige förstår inte att de är en del av. De har ett eget ansvar i det här att det eskalerar så långt Att Vi har barnsoldater i Sverige. Och jag har argumenterat om det tidigare. Liksom. Jag var i debatt med, med den här började skjuta tyckte jag var lite yvig och hemsk och pratade om att skjuta gucci -kapsa. Men Poängen var att vi måste skapa en ny kultur. Det, det ska inte vara coolt att vara gängkriminell. Det ska inte vara, och har du begått brott, avtjäna ditt straff. Och, och, och bot och bättring, utbilda dig, skaffa ett jobb, göra något vettigt med ditt liv. Istället för att ge priser till de här människorna eller lyfta upp dem eller att Greta Thunberg står och fotar sig med dem och allting. Så Vilket då legitimerar det här. Vilket är intressant. Vänstern är alltid de som har pratat om att man ska inte legitimera SD eller allt som är hemskt. Men det är knäpptyst när vi pratar om regelrätta gängkriminella som terroriserar folk rent ut sagt. Alltså, vi, vi har ju ett jätteproblem i flera områden i Stockholm. I Göteborg, i Malmö och det sprider sig till mindre städer. Ja, och vi har ju börjat exportera den här kriminaliteten till Danmark, Norge och ja, ja. Finland. Ja, ja alltså, samma personer som vill att man skulle hålla käften om Sverigebilden sitter ju själva en del av det. Så att det börjar ju, sosseriet, i och med att de har ett starkt ekonomiskt intresse här med kombilotteri som nu liksom är kopplat till kriminalitet och grejer. Man, man kan ju börja fråga sig vilken trovärdighet kan de ens ta tag i de här problemen? Vi har ju tidigare inte sett, det här är ju inte nya fenomen, det har ju växt fram värre och värre år efter år. Och fram till nyligen så hade vi ändå sossar vid makten. Jag såg inga lagändringar. Jag såg inte ens någon retorik om att göra någonting åt det. Utan det var någon trött Johan Johansson som... Det var en liten risk att oskyldiga drabbades? Så, så, så hette det ja. Men vi, vi har ju Adriana och sen hade vi, de var ju kompis med Aneta som, ja, som fick sin bror ihjälskjuten, Mikael. Det var ju hon som skällde på Magdalena Andersson där i, i, i gångtunneln. När mm. journalisterna var där. Och nu visade ju sig att hon är ju kompis med Adrianas äh, äh, föräldrar, eller äh, Mamma. mm. ja mamman. Det visar sig att en av de som var äh, skyldig till det mordet sitter säljer, hjälper till att finansiera Socialdemokraterna. Liksom, cirkeln är rätt liten här och det, och det, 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 det är lite på den här nivån, you can't make this shit up. Man blir ju väldigt matt när man hör det här. Men vad tror de politiska konsekvenserna blir av det här? då? Magdalena Andersson har ju som sagt hållit sig väldigt borta. Eh, partisekreteraren Baudin, han var ju ute i media tidigt när, man, när tidigare regeringen utredde här hur, hur de här lotteriverksamheterna ska få fortsätta vara. Då pratade han i termer om att han kanske behöver då straffa Moderaterna och Sverigedemokraterna ifall man går vidare med det här. Eh, det, det låter ju lite så här Tony Soprano-aktigt nästan. Man kommer med hot. Är det någonting han har lärt sig från sina vänner i Karlcentret eller vad, vad tror du det, den här retoriken kommer ja, nej, från? men Sossarna har ju alltid... Alltså, vi, de har ju traditionen av att piska Moderaterna till lydnad. Så är det ju. Det, det som ändrar hela... För det här har ju funnits i alla år. Det är först när en, en del i regeringsunderlaget som där blir en fråga om att fimpa det här lotteriet. Det är ett krav från SD, som jag förstått det. Men, men, det, men det är ju bara, förbjud skiten. Be de drar åt helvete. Alltså, jag helvete. Det, det, det finns inga ursäkter. Det, det finns ingenting. bara Bort med skiten. Och, och Istället för att sossarna ska gapa om att deras finansiering, finansiering ryker. Hade jag varit Ulf Kristersson eller regeringen, jag hade skruvat upp tonläget rejält och krävt att nu tar ni och upp i era jävla led. Ni, kan inte, ni, kan inte vara, ni, ni är inte legitim opposition så länge ni samarbetar med gängkriminella. Så länge ni ja, får pengar av maffian mer eller mindre. Så. Ja, nej, få pengar av maffian. Om, <laughs> om, om du har kriminella som jobbar åt dig, då är du maffian. Då är du maffian. Mm. Alltså sossarna beter sig som en maffia här. Det, det är hela poängen. Det går igen lite med han, den här fackföreningsledaren i USA, Jimmy heter, Hoffa. Jimmy Hoffa ja. Men man kan se lite likhetstecken där. Och det finns andra exempel i, i forna Sovjet med kriminella gäng som ändå mer eller mindre samarbetade med staten och, och hej och det, det, Vi börjar få något liknande i Sverige. Och där måste man ta tjuren vid hornet. Men jag tror man måste fronta sossarna rätt hårt. För att de, kom, de kommer inte städa upp detta själva. De måste få en djävulsk press. Nej, man ska då ta varje tillfälle i akt påminna om detta, upplysa människor, köra kampanjer. Liksom visa att nästa gång du är otrygg för jag har en direkt koppling till socialdemokratin. Det finns flera, som jag nämnde, ABF, du har SSU i Malmö. Du har, du har olika liksom runt om. Du har även islamism du, som en del oroar sig över genom tro och solidaritet och, och de här grejerna. De här galningarna på Sigloras Media mina retkvassimord och den där häxan Helle Klein, vad de har skrivit och mobbat och betett sig mot folk. Mm. Och hon, var ju, hon skrev ju på Aftonbladet en gång i tiden, om vi backar bandet. Det här klägget det hänger ihop. Och så att en anledning till att vi har situationen vi har idag, den har inte bara uppstått och tomma inte. Det är ett aktivt ihärdigt arbete från en mängd med människor som inte bara men väldigt mycket är kopplat till just socialdemokratin. Av någon konstig anledning. Det är någon internkultur där. Så, som jag, jag vet inte hur, hur man har hamnat så snett egentligen från det parti de en gång var för länge sedan. Alltså, Prata om ett parti som bara lever på gamla meriter. Sug på tanken, bara fundera en stund. Att det gamla arbetarpartiet som skulle vara tryggheten för människor, arbetarklasser till ålderns höst och vi tar hand om folk och har den stora välfärdsstaten och allting. De, anlitar, de har gängkriminella som sitter och ringer och lurar pensionärer lurar för att finansiera partiet. Hur, hur har du gått från det de en gång var till vad de är idag? Och hur många har förstått att socialdemokratin idag, det, det, det har ingenting att göra med vad det var för 30 eller 50 eller 70 år sedan. Det är någonting helt annat idag. Och man har fått med sig liksom kulturvärlden och allting runt om på det här. Ja, nej, stort tack Chang Frick att du förklarade den här senaste lotteriskandalen. Det kommer bli väldigt spännande att fortsätta följa och se vad som händer och stort tack för att ni tittar på Riks.